Det är perfekt att dra iväg när det är sportlov. Bort ifrån kylan så man kan hålla hål. Solen och värmen och härliga tider. Inte alla nöjer sig med Åre och skidor. Framme i Phuket, äntligen. Man får en mottagning som värsta kändisen. Det är 30 grader hela dagen. Man vill också vara en av alla herrarna i hagen. Varenda person här är kort som en dvärg. Plus att de har en underlägsen hudfärg. Men inte de som är hotet, så länge som de håller sig på sin sida klotet. Men Nalle måste flyga till Burma, tågluffa över gränsen och snurra. Bara för en gammal förnurra med snuten i Ratchaburra. Bara för en Nalle ville rocka lite karma sutra. Men lite yngre mutta blev haffad, straffad, puttad i skiten. Kram Nalle blev en syndabock för eliten, PK vänstern. Men alla damer här visar äkta känslor. De säljer inte bara tjänster. Tjejerna är kåta människor som Nalles pengar hjälper. En massa horor kommer fram och börjar dra in i ballen. Shit, denna gatan ska jag visa för Nalle. Vart är han förresten? Han borde komma hit. Har han fastnat i Burma och gått på en nit? Det är sol och stek, bad och lek. Och här kan man tjacka rent tjack på apotek. Till och med haffa steroider utan något recept. Vilka härliga tider som man köper lite deka, sätter sig vid poolen, sprutar sig öppet i solstolen. Hotellpersonalen säger welcome to Thailand och serverar mig ännu en Long Island. Fan vad härligt det är med steroider på apotek, som man slipper köpa av någon kriminell blattejävel. Ska jag bara sätta den här. Ska jag få döda någon jävel? Give me another fucking Long Island! Över gränsen, sen är det låg profil som gäller för Nalle. Vill de kolla passet blir jag Uri Geller. I varje passkontroll, hemliga gränsen jag når är förlovade landet i batong. Har ingen aning om vad petan är, men jag tar en nog lurar han och festar med. Ner i Phuket med pulver, jag själv kommer talla här på tajta kurvor. Tar ett par Long Island på grabbarna grus. Träffar färjan Håkan i det här rollerhus. Jävla bra ställe, vilda fester. Bra jävla röj, massa svenska gäster. Vettiga svenskar som lämnat det svenska systemet som fullständigt rämnat. Åt PK-skiten där hemma som styrs utav Bonniers, men det är en annan femma. På tal om annan femma, dags att fixa med gräs. Och sånt kan ju vara en jävla fadäs. Det är dödsstraff i Thailand för sånt har man läst. När det gäller inte oss, för de vill ha våra cash. Ingen arresterar en svensk med en hål. För hela detta landet är vårt tjänstefolk. Mycket kan man säga om dessa gula svin, men de vet i varje fall sin plats i hierarkin. Går runt i linnebrallor så tutan kan vakna fritt och bara spruta. Du kan rocka dragen genom fickan, bara du får feeling. Kanske vill du flicka titta. Jag pullar, rullar runt i tupp-tupp, knullar, surrar. Köper rum så dragen hurrar. Hemma får man skämmas för en rimlig folder, men ingen här tjafsar om myndig ålder. Det är tjejer bakom glasväggar, rumpor och tuttar överallt som man bara dreglar. Ingen här tjafsar om gummi heller, för nallan han har batt så det bara dräller. Yngre mutta, ja gärna, om det kan ske utan att man måste avtjäna. Respekterar om de inte festar, för vill de inte göra det jag vill så tar jag bara nästa. Oh no, it's Nalle. No, don't go in here, he's very crazy. He's dangerous. Tja, Ling Ling! How are you? Hello, Nalle, how are you? How much for fucking? Oh, no fucking tonight. Fuck you then! Oh my god! Vänta på Nalle, på väg att få spader. Så jag passar på att åka ut och dyka i havet. Massor av fiskar i olika färger. Sånt funkar bra i havet, men inte i Sverige. Jag sitter på en bar, bara chillar tallar. Med tjejer med riktigt paket i brallan. Slurp, lapa eller sutta. Vem vet om hon sitter på en drag eller mutta. Vill de inte göra det i rumpan, så kan jag pumpa in ett par bat till. Eller kanske överrumpla, bara lura på det. Och innan de har hajat det man i det tajta hålet. Bara amatörer som rekar. Jag bara går i dragen, pekar för bus och lekar. Tjejen hon får kommentera så det ekar när alla nonanerar. Kanske lite kiss
till ni grisar ner oss. Nalle får betala men även tjata. Och de ska bevaka när man leker med sig själv i snara. Häng med då! Häng med den! You fucking piece of shit! Cunt horse, I can come! I wanna come! Thailands pojke med en Arsenal-tröja. Vad fan jag höll på Spurs när han gick i blöja. Han är ingen huligan som vet hur man ska röja. Jag kan visa hur man fightas utan att dröja. Så jag bjuder upp till dans för jag matar slag. Han har inte en chans, han är ingen toppboy, bara en jävla skam. Börjar skrika polis, det då kniven åker fram. Han ligger och förblöder ihjäl där. Finns ingen återvändo när man hamnat här. Klart man vill undvika den thailändska kåken. Så jag dumpar hans kropp på en närliggande åker. Vägen till Phuket i tuk-tuk som vibrerar och gör att min drag får tuffjuk. Måste ha ett hål i plankan. Har inga batt kvar, köpte för många, ojsan. Hoppas inte springer in i pettan, så jag kan låna lite batt för en andra vända. Annars tvingas nallen själv att sälja. Killbus kanske, det är bara ställa. Få syn på en butik som heter Vikingzon med souvenirer och fornordisk tradition. Men vad fan, vikinghjälmar med horn. Har de aldrig varit på en historielektion? No fucking horns on the fucking hands! No fucking horns! Don't you fucking read history in Thailand school! Fucking yellow fist man!